och Mattias Lindström. Erik Hedman står vid frisparken. Lindström, två mål den här säsongen. Tittar på målvakten Ante Kovic. Här kommer Lindström. Skjuter! Det är bra redan på det. Rasmus Jönsson i mål! Nej, det är inte Rasmus Jönsson. Det är Holgersson, högerbacken, som är uppe. Holgersson gör mål på returen. Och det är 2-1 för Helsingborg. Han gör inte många mål, den där killen. Men nu höll han sig framme perfekt. Fasta situationer brukar vara målen i så fall vara kopplade till. Skott i bortre. Handen på Kovic lyckas styra den ut i sidan, men inte tillräckligt mycket. Och här vill man ju ha som målvakt ha hjälp från sitt försvar. Här vill man att backarna ska vara de som är första och rensa undan de där bollarna. Nu hinner Marcus Holgersson dit istället. Och Ante Kovic är irriterad på Mattias Florén och company, kan jag tänka mig.